Kort niet goed. Ja, men nu kan man vara han. Nu är det en host. Gjorde du co-op eller? Ja, oh, nej, versus. Ja, men då är du Slender Tubby. Nej. Jo. Ska jag ta det nu eller? Jag är vikten. Du ska ta mig nu. Ja, jävlar. Haha. Häng med nu, nu ska vi plocka Albin. Oh fuck. Oh my god. Alltså varje gång jag kommer på sånt så bara skakar jag om till och tappar kondition. Eller kondition. Kondikation, kondition. Nej, vad heter det? Koordination. Ser du mig om jag släcker ljuset? Ja då. Ser du mig ändå? Skrek du Alvin eller? Oh my god, du gick precis framför mig. Skrek någon eller? Ja, du gjorde det. Alltså, vad händer? Vad händer? Nej, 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 nej. Ah, fuck, jag slog mina knän. Alltså vet du hur jävla scary det är? Du bara kommer fram så här och så har noll kontroll på dig. Herregud. Oh! Helvete. Det här är ganska kul. Alltså jag har inte hittat någon på jättelänge. Nu tänder lampan här. Fan blind du. Jag är fett vis, jag tror jag har gått i cirklar här nu. Nu är jag jätteöppet. What? Jag hittar Oh my fucking god. Nej, jag är upp nu. Oh, gud. Oh. Yes. Oh, det var kul. Yes, yes, vad kul det var. Vad kul vi har haft, tittare. Har du mycket jätterött? Fuck. Alltså du bara kom förbi mig så här och sen du bara gick förbi så här bara. Och jag bara nej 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 nej. Oh, men shit, det bästa var slutet nu. Jag kunde ju se igenom det. Jag, typ, jag gick in mot väggen så kunde jag se igenom bara. Jag bara ställde mig där bakom bara. Ja, jag kan se igenom. Kolla, det är någon där inne. Jag är typ i huset.